Midnight Heads? Ja. Hur kom ni på bandnamnet? Ja, vi nattugglar allihopa och sen spelar en musik som heter Teddyboy Rock. Så bara därför kopplingen på Teds. Vad kan ni förklara lite om genren? Ja, country-influencer och rockabilly-influencer och så, en sorts rock and roll kan man säga. Hur länge har ni spelat ihop? Tre år. Och vem var det som grundade allting? Det var Martin och jag. Mm. Ja, och så kom du in senare. Jajamän. Hur hamnade ni på hela den här live-karusellen-historien? Gled in här? Ja, jag vet faktiskt inte riktigt. Mm. Nej, jag har hört många har pratat om det här och det verkar rätt schysst, så tänkte vi ställa det upp. Är ni här för att ta hem allting eller är ni här för att det är kul att spela? Ja, det är kul att spela givetvis. Inget fel på att vinna heller. Absolut. Vad kan folk förvänta sig när ni går ut på scen här snart? Ös. Fullt ös. Lite jävla namma. Ja. Då får ni ett stort lycka till. Tack så mycket. Tack.